Jag tror jag är jätteduktig på att sortera virke. Och jag vill alltid göra mitt bästa och lite mer. Jag känner att vi alla jobbar som ett team. Cheferna på Vida, de uppskattar folk. Att lyssna på dem, att hälsa dem, att prata med dem. Efter vanliga arbetsdag känner jag mig jättebra. Jag har rört min kroppen jättemycket, så måste jag inte gå till gym. Det känns verkligen jättebra.